Eftermiddag kamrater. Nu har jag lagt i havregryn här så våra flytfåglar får lite havregryn. Det är fina grejer. Och sen sätter jag den här kameran så här nu. Jag får hoppas att jag ska sätta en annan pinne. Jag ska sätta en specialkonsol här istället. För nu vet jag inte vad han tar. Han tar så där. Ja, vi får se om det kommer någon. Någon sån här konstig ny sort. Som idag på Gärdet där borta. Det var en konstig svan. Jag har aldrig sett en sån här svan förut. Det är en stor gås. Jag skulle kanske ha stannat, va. Titta, han ler och spanar. Ja, han är smart, vet du. Så fort han ser något som är någonting matnyttigt. Då drar han iväg som en skållad råtta, vet du. Mina tagetes, det är inga värstingar. Alltså den här krymplingar, men de kan ju bli något. Men sen har jag satt luktärtor. Alltså jag behöver vattna där. Det går ju fort de här urna, men det har inte varit så, det har ju regnat. Luktärta som har kommit upp, titta. Doftärta. Luktar lite. Haflidi fick frön i Island, jag ska sätta dem på Island. Om man nu förstår sig på ett blomster. Men det är ju de här luktärtorna. Det är en till. De håller på att blomma länge, vet du. Och sen när de blir långa, va. Så att de ner kväve i jorden, säger de, alla ärtor. Så det är bara plus, plus, plus. Titta, inga mördarsniglar där än. Det är bra det. De här solrosorna, de bomsar de i sig direkt. Det är spanska skogssniglar. Där har vi luktärta också där. Sant. Är det någon som äter på blommorna också här? Jag ska ta den om de blommar över. Överåriga blomster. Mito! Vill han leka nu? Lekledare, Friberken är lekledare. Han är lekledare. Mito! Jag har vässat klorna där. Jag behöver inte klippa klor på katten i alla fall. Innekatter däremot, där kan det bli på gränsen. Titta! Oj, det kommer upp. De här lökraderna här skulle jag sätta pumpa. Här. Då kommer vitlök här också. Det glömde jag bort. Jag måste fan med börja göra ritningar i framtiden. En. Är det en purjolök? Det är vitlök första raden. Med en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta rader med vitlök. Och sen gul lök. Det är väl gul lök någonstans här också. Jag sätter dem här uppe. Gula, vanliga gula lök. Det blir mycket vitlök. Det blir vitlök till förbannelse. Är det också vitlök? Jag satte vitlök här också, det ser jag. Jag satte pepparrot här också. Jo, det finns en pepparrot. Här är pepparrot, va? Jo, det är en pepparrot. Så det kommer fler pepparrötter här. En, två, jag var det tätt nu. Jag var tvungen att sätta så jävla tätt här. Det är för jävligt. Ja, men de växer ändå. Det är tack vare att jag kom igång med ett stim. Det är för mycket vitlök. Alltså lökarna, man tar isär dem. Det där måste man räkna med. Och sen den gula löken. Ja, den har kommit upp här, den gula löken också. Den vanliga löken. Nu ska vi se om det blir några körsbär på det här bigaråträt. Så mycket blommor så inte. De var röda i Stockholm, körsbärna. Det var ju körsbärsblom. Det kanske var någon annan blom. Men det är ju plommorna med. Det är plommon där jämte. Skrikon och sen körsbär. Och där borta är det såna här sura körsbär. Där blommar också. Men vad fan är alla småkryperna? De måste vara igång, småkryperna. De har fått i nivån i tunnan här nu. Jag kan stänga nu. Jag tror att de pumpar över allting i den där tunnan. Däremot den där tunnan där uppe. Han ska ta vid tillfället den här igång. Jag ser att det inte går att se mycket. Jag har de här jävla tunnorna. Och det är fullt i den här fan. Då räcker det att ta. Det räcker det att ta som sagt. Det går att se, men det där locket där inne. Det skulle ju varit blankt här så man kunde titta på sidan. Ja, men det har ju varit
glasfiber i de där jävlarna. Det har inte varit några vattentunnor i dem. Glasfiber har det varit. Nu är min sko på väg och... Ja, jag förstod det. Jag känner det. Jag känner att jag kan snubbla i Stockholm med de här skorna. Ja, det finns en skomakare i Flen, ja. Det finns en skomakare i Flen. Han limmar det där, så. Ja, jag gjorde en gång en KBH på järnvägsstation. Vi skulle ut och tågluffa. Jag är Elvis och Klara. Ja, då var jag själv förresten. Då var jag på tre sulor på träskorna, vet du. Dubbla sulor. Han tittade på mig, på den där skomakaren. Det var innan det var sådana här platt. Innan den tiden man skulle ha sådana där ABBA-skor. Man skulle se ut som av 2-3 meter lång. De långa. Det var ju längre, de långa. Det är ju livet där repeterat också tydligen. Jag tittar på Berken. Ja, fan, det är konstigt, det kommer upp någon så. Det kommer upp någonstans. Kommer upp. Jag får ju vänta. Det kan ju bli så att man ska nog inte röra den där Berken. Man ska ta bort så här gammal skitbark. Så det får läka. Det är färgen här som man tycker det. Men det är liv. Och den här gjutningen har vi kärlan nu. Eller håller den vatten. Gamla soptunnor. Förstår du, sopgubbarna förr, de var starka. De är tunga, de jävla soptunnorna. Det är ingen lock kvar på den här. Det är gjutjärn. De var starka, de här kararna förr, vet du. Det var inga jävla kärringar, vet du. Gubbar. Det var inte kärringar heller. De är inte heller. Det får man inte säga nu. Får inte säga så. Jag är feminist, så jag är snäll mot tanter. Jag var ju med Rödstrumpor en gång i tiden. Jag sjunger de här sångerna som de sjunger. Tvärihop de där sångerna. Och sen så åt det hanen också. Fast den hanen, det kunde lika gärna varit hönan också. Hönan Agda, Cornelius. Han är underskattad, Cornelius. Han var en bra kis. Han kunde det där med att få fram ett. Du kan ingenting, ta med dig dit du går. Hör inte den också? Han är en fattig trubbadur som duger till ingenting. Och land och rike ting. Ja, det var ju Edvard Persson också. Han sjöng ju den före Cornelius. Edvard Persson. Han var ju skåning. Ack. Är det någonting att... Ja, jag har ju för fan... Jag har ju grejer själv också. Jag är ju rent här och sen tar jag kontaktlim. För fan, då håller det ta till. Det gör det. Det är dålig kvalitet på gummit bara nu för tiden. Det är plast bara. Det är så. Då ska vara svenska också. Vad står det? Made in Sweden. Ja, fotvänliga, mjuka, tyst och lätta, ja. Men då ska ju för fan... De har fått... Jag har ju plågat med dem. Ja, här har du släppt också. Ja, men inte undra på det. Det får man gå och chilla med dem. Jag undrar om i Stockholm fick och snubbla med dem, vet du. För i helvete. Ja, men det går att fixa dem här. Då ska man lämna in dem så tar de bägge samtidigt. Det blir som nytt. Det går att laga. För det är lite kvar, det är sula kvar på dem. Och det är hård här i sula. Hur fan kan det gå hård där? Det fattar jag inte. Det är hård i... Ja, de är slitna. Jag vill köpa nya jävlar. Ja, jag har ju ett par nya förresten, men det är trä under. De är inte så mjuka. Jag ska ha mjuka skor nu, säger de. Artros i knät, vet du. Ska byta knäled åt mig i höst. Det är sant. De där jävlarna här. Så vi går med dem. Ja, men de ser bättre ut under. De är hårdare. Ja, nu kan vi där. Hej då!